Hej! Jag tänkte berätta lite om en av mina favoritväxter och det är jätteverbenan. Jag älskar den. Den är så användbar med sina lila blommor på höga stänglar som också älskas väldigt mycket av olika pollinerare. Och den är mycket användbar både i kruka och rabatt. Går jättebra på balkongen också om man har lite plats. För jag vill ha fler verbena, för det kan man inte ha för många av, så har jag frösått lite fler i år. Och det här är en utav de frösådder som kom upp först. Och som du ser så är den här väldigt buskig och fin med många förgreningar. Och det har den fått delvis, eller kanske mest, för att jag har toppat den här. Och när jag toppar en planta så börjar den förgrena sig. Nästan alla växter gör så. De trycker ut växtkraften neråt så att du får en frodigare och mer välförgrenad planta helt enkelt. Och varje av de här kommer ju ge massor med blommor. Och när jag toppade så passade jag ju självklart på att ta stickning. Och det här var väl en 3, kanske 4 veckor sedan. Och här är resultatet. Så de här plantorna har vuxit inomhus under växtlampa. I rumstemperatur då. Och det är ju dags att plantera om dem. Så här har vi mamma och bebisar. Och jag har fått fler sådder som har kommit upp. Och här är en som inte har kommit lika långt. Och den är det dags att toppa. För jag vill få lika fina förgrenade planter. Och kanske en till planta genom att ta fler sticklingar. Och det är inte svårt alls. Verbenan rotar sig väldigt lätt. Så, hur gör jag då? Man vill ha minst 2 par med blad ner till innan man klipper. Jag skulle kunna, med tanke på att det är lite grönt här nere, också klippa här. Men jag väljer att klippa här. Så. Och då klipper jag någon millimeter ovanför. Så. Så här ser den ut nu. Och nu kommer den bryta en massa nya skott. Här är det som ska bli stickringen. Och nu är det topp och ett bladpar här. Och jag rekommenderar att man inte har flera bladpar på stickringen när man sätter den. För att då tar det längre tid för den att få rötter. Och ju längre tid det tar, desto större risk att man misslyckas. Och det är lite dumsnålt. För bättre att ha en liten stickling som snabbt får rötter och kan sätta igång och växa. Istället för en som kanske tar tid på sig och inte ens vill få rötter. Så för att göra ordningen här så klipper jag bort till någon centimeter under det nedersta bladparet. Och sen drar jag försiktigt bort de här bladen som sitter här. Och där de satt förut så kommer huvudparten, de flesta rötterna kommer växa ut här. På jätteverbenan kan det växa ut längs skälken också. Men det är här där bladen har vuxit som rötterna, de huvudsakliga rötterna, växer ut. Och sen är det faktiskt inte svårare än att man tar en kruka så här med såjord. För den är väldigt porös och fin. Perfekt när man ska sätta sticklingar. Trycker inte till utan bara ser till att den är luckor och så. Tar sticklingen. Stoppar ner den så att där bladen satt sitter under jord och lite till i det här fallet. För den är ganska lång. Och så trycker jag försiktigt, försiktigt. Bara så att den står still där inne. Och sen vattnar jag. Och jag vattnar så mycket så att jorden blir ordentligt fuktig. Men inte blöt. För då blir det lite, kan det bli lite syrebrist och lite för blött. Bästa resultatet skulle jag säga att man får om man ställer sticklingen i rumstemperatur. Nu så här i maj så är det så pass ljus att det behövs ingen växtbelysning. Är det tidigare på säsongen så ska jag absolut rekommendera det. För att det blir ett bättre resultat. För att den ska rota snabbt så vill man helst att den ska ha en fuktighet runt sig. Och det får man genom att ställa den i ett miniväxthus med sån här genomskinligt lock. Eller så kan man ställa ner den i en plastpåse. Så man knyter till upp till. Och så kan man vädra om det blir väldigt mycket kondens. Oftast, om man har vattnat lite lagom, så behöver man inte vattna igen förrän den har fått rötter. Och då tar man ju ut den i plastpåsen så fort man ser att den börjar växa. Prova aldrig att dra för att se om rötterna finns där. Utan du ser när det börjar växa.
Så med det så önskar jag dig lycka till och väldigt många jättebra benar.